Vad? Jag vet inte. Man är på väg på kryssning. Vi ska uppträna så vi måste skaffa grejer till det. Och vi åker fel. Nej, jag kommer kissa på mig. Varför det? Ja. Vad går den här gör då? Den mår inte bra när den går här. Nej. Nej, nej. Jag varnar känslan till det. Vi kommer vara fulla. Från nu till sen. De har sett skogsröjet. Ja, men det här kommer vara värre. Jaha. Ja, bra det står på din rygg när du vänder om. Rätt i kameran. Fuck you all. Ja, men jag har min mobil där i, det är perfekt. Vad vi här? Ja. Eller går den? Det går den med en sån människa. Varför filmar vi varann? Så här vill jag. Sex tapes. Oh. Nej. Varför har du den i handen? För att jag fick ingen med någon. Åk på den på. Mm-hmm. Ja, jag stänger av den. Gör det. Nej men, Charlie, vet du, vi måste göra den gamla TikTok. Sen ja, ja ja. Charlie. Vi bor nästan grannar. Ja just det, där kommer Elo, han. Vi bor ju inte här. Det kommer låta högt. Ja, vi bor där. Oj, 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 oj. En dubbel. Fy fan skönt med dubbelsäng den här gången. Sist hade vi en enkel. Jag hade bara längt efter att få så äntligen få sova i en egen säng. Jag skojar. Ja, jag vet ju att du gjorde. Jag borde filma till mig där. Och TV. 40 tummar. Vi kommer inte ens vara här inne. Hatar inte det här. Alltså, när du kommer så här, då blir du så jävla muppig. Du blir typ som alla andra små fjortisar som åker med båten. Nej, vad taskiga var, du verkar inte ta med om det. Jag blir en fjortis, sjunga som fjortis. Skräm dem. Får jag hänga med in? Ja, för fan, kom in nu. Ja, här ska vi! Kom, kom! Sexam. Du är så jävla bra. Vad sa du älskling? Du är så snygg va? Kom, jag hittar den här. Ha! Marcus! Vad fan är det där? Va? Vad smyger du? Vad är det där? Lite jobbig med luggen men ja men det kan man justera efter hand sen. Nej, jag måste ju. Jag ser fin bra. Aj fan fick jag ögonen. Blinkar in den för mig. Nej, du kan inte göra utan att filma. Nu är det nog mer som pratar i högtalaren, men jag vill bara köra en lite så här snabb grej. Utan nu är vi på båten och den har precis börjat rulla. Det kommer bli som filmen från Skogsröjet, att vi kommer bara filma och så får ni se det som vi har filmat. Jag tänker att det kan vara lite kul och se på. Som sagt, jag har inte åkt den här båten sedan 2018. Men Partyfri som var ju på förra året med och då var det skitkul. Och i år är det så mycket bra band. Så det kommer bli jättebra. Vi har dubbelsäng. Och så mysigt. Ni ska få se. Det är en väldigt liten hytt och jättebra. Och vi har dubbelsäng precis under fönstret. Så man har utsikt skitbra. Och sen en liten toalett. Nu ska vi kolla vad Johnny gör. Och det är så mycket folk på båten. Så det är lite svårt att bara filma helt random, för då är det ju massa folk, så vi får göra det bästa saken såklart. Nu ska vi kolla vart han är, och sen ska vi bara ha så jävla kul. Kommer det annars kan det gå tid. Men gud, hej! Jag hittar fläsket! Jag hittar igen!
Fan, 2 år sedan jag träffade honom. Ja, för jag såg ett tutte. Sen? Ja, sen. Vilken grej. Här. Har ni inte hört Fläskel sjunga så ska ni lyssna på det. Ja, gärna. Det är grymt. Gärna. Ja, det är... Ja. Med en mänsklig intelligent, Sebastian Nylund. Och Johan Fens och Ådahl. Ja. Han tittar inte. Fens och Ådahl. Ja, det här är trevligt. Det var kul. Hello. Nu har vi kul ihop. Jättekul! Men vi har inte... Var det alla vi känner? Ja, Fläskel känner vi, men alla andra. Jag vet inte. Borta. Ja. Ja, men det är kul. Tack, är det bra? Ja. Hallå, hur är läget? Är det fullt? Nu är det bakom kameran. Är det fullt? Nej, jag är det. Det är en som har VD, det är väl stort för dig? Nej, men allvar, vad gör vi nu liksom? Vad gör vi ifrån? Vi är på lunch, middag. Lunch? Middag. Lunch. Middag, här sitter vi med härliga människor. Här har vi, och den här, den roligaste av dem alla. Vissa! Han är köpt från Viss, han är rolig, han är bra. Vad händer nu då, vad ska vi göra? Äta? Äta lunch och sen... Ja, vi ska skåla, sjunga som Carola. Lunch. Nej, men allvar. Middag och sen så kör vi bara vidare all in hela kvällen. Jag ska soppa. Alltså Lisa. Jag har på riktigt fått pockor i min soppa. Pockorsoppa. Det är majssoppa och majs blir pockorn. Så det är majspockorsoppa. Har du med majspockorn? Det var fan inget gott. Va? Var det gott? Säkert? Ja, popcorn så var det. Det är som att gå fint. Det är helt soppa. Hallå, vad har du köpt för farligt? Ser gott ut. Vad är det här? Fiskspermia typ. Ren kaviar. Jo, jag får ta en tugga. Ta en tugga. Ta en tugga av det där. Jo. Lägg upp det här så jag gör samma sak. Okej, ja. Men du måste... Och så måste du ta sån och sen sån. Du måste ha allt. Vad ska du göra? Ja, det är fan alltså. Det här blir ju kallt. Och sen sån som är. Skål. Ska du med gärna? Smaka. Nej, det måste vara, det måste vara fiskbärmen. Du måste ha allting. Jag sa det, vi måste göra det tillsammans. Du... Hon har jobbat halvtäget. Nej, lägg av mig liksom. Ta det skit. Lägg av. Ja, men jämför på videon. Är ni klara byten i tallrik? Eller byten i... Ja, precis så. Aioli. Okej, är du med nu? Skål. Det vill vara gott. Du gillar ju inte. Du gillar inte. Nej, men det är ju ingen dyr, det där smakar du har lagat. Hallå, dag 2. Ja. Du är sliten. Nej, jag är inte sliten. Jag är inte sliten. Du har ju inte knät. Ja. Så jag hittar, och vi ska av i Tallinn nu. Så när jag hittar den heter. Och jag kan med och åka med. Ja, jag sätter dig för fan. Jag har din radiostyr. Sätt dig. Får man låna? Ja, sätter dig och provar. Ja, och där har vi en 2-sitsare. Micke, vill du åka den här eller? Ja.
Jag kör, nej men ingen, den där, nej den där var inte bra. Den här, sätt på den här då. Den här är elektrisk. Kom. Ja, kör man så där? Ja. Åh oh, jävlar. Åh, oh, den är igång nu. Ja, sätt det på. Sätt det här. Ja men sätt det här. Du kan den inte. Nej. Nej, jag tror inte. Den bara blinkar. Vi går. Det går snabbare, tror jag. Fan, jag vill ju köra dig som en handikappad. Nu. Jag är inte handikappad. Hallå, låt den vara nu. Vad bra du fingrar. Ja, det gjorde jag. Ja. Ja, vad ska jag göra nu då? Nu ska vi gå på strippklubb, vill du? Ja, det vill jag. Så jag tänkte att vi gör. Och du vill ha en privat lapdance? Ja, och sen ska jag köpa en helvetes jävla massa sprit. Och fylla upp hela förrådet hemma. Oj. Så tänkte att vi kunde sälja lite. Nej, jag skojar. Jag bara, va? Så, köpa en helvete på så jävla sprit så kan vi sälja lite. Bara, okej. Okay. Köp. Bra, Jonathan. Bra gjort. Varför ska du gå emellan rulltrapporna? Jonathan. Pappas pojke. Får se på dig. Ska du vara med och uppträda ikväll? Nej. Varför? Nej. Går det inget bra? Nej. Nej. Ingenting? Nej. Han vill inte vara med. Johanet ska det här. Var det god mat? Ja, vi går ut. Ja, pappa ser nog god. Jag tyckte det var roligt. Det var skitäckligt. Jag äter upp en gris, som ni ser. Det var inte äckligt. Va? Det var äckligt. Nu är vårt största problem hur vi ska ta oss till båten. Bolt. Bolt. Uber. Vi kör det. Kom nu, jag är rastlös. Ja. Och du har det. Damp, bla bla bla. Ah! Det är Jonas. Ja, får se om du får plats då. Nej. Nej, huvudet sticker ut. Ja, nästan. Okej, du. Okej, du får plats. Kan inte du visa vad jag har gjort? Nej, jag svarar på dig. Melissa kom så här, hon bara, jag tror att jag har piercat mig. Och jag bara, vart då? Örat, tror jag. Jag bara, men vart? Sen bara, här har jag gjort rena piercat. Varför har du gjort det där? För att det är så här, migrän. Om man har mycket huvudvärk så kan man göra den, så ska man inte få huvudvärk. Då tänker jag, då är det värt att testa. Och sen kom jag på efteråt, när jag hade gjort den, att jag har ju lagt upp på Instagram också. Här då? Kolla, Jonne. Fyra pers har jag. Fyra, där är mina största fans. Vi är här inne. Är du laddad? Ja, jag är laddad. I'm ready and loaded, som man säger på svenska. Lycka till! Tack! Huvudvärk, jag förstår din tanke. Min huvudvärk börjar försvinna nu. Eller så kommer den, eller så kom den sungen, kom in. Båten rullar fram idag. Idag ska vi köra rullning med båten. Vad fan sa du? Vad sa du? Båten rullar fram, den flyter fram. Skitsamma. Den rullar fram, då ska vi rulla med båten till Sverige. Du är så dålig. Ja. För du har så här värsta idéerna. Och så dricker du lite för mycket sprit. Och då bara, aj, nu vet jag inte vad vi ska göra mer. Ja, det har druckit sprit. Nej, okej. Okay. Du har druckit lite cider och lite öl och lite kjort i hotan. Ja. Vi för fan druckit sprit, visst det. Vart då? Ja, inte idag. Jo, hallonlaker i shot. Okej. Okay. Och vad är det som inte har koll på det? Ja, vad sa du precis nyss?
Åh, älskling, jag är trött. Jag är trött. Jag är trött. Varför ska du platta håret? Det är platt. Det är håret är platt. Det är som att det har varit i regnet. Ja, och jag ser att ditt hår är platt. Hade jag varit ute i regnet så hade mitt hår varit lockigt. Ja, så är det som en lejon. Ja. Lägg av! Nu går vi ner, för jag är inte beredd på det här. Nej, men jag är inte klar än. Vad ska jag göra? Gör mig fin. Men sluta, du är alltid fin. Ja, men jag vill vara så extra snygg. Varför det? För det är han. För vem? För mig. Ja, då är det extra fin för dig. Det här är så. Det där ska du inte röra. Jag rycker upp den nu. Det där ska in i skåpet hemma. Den där rycker jag nu. Vart är resten av den här flaskan? Ja, okej, in i skåpet. Vem har snuttat på den då? Vi har druckit fan en hel sån här. Snuttar upp den. Vad är det här? Den ska in i skåpet. Nej, öppna den där kommer jag bli jättearg. Åh, oh, den där är så fin. Öppna den där kommer jag döda dig. Ja. Det är värt. Ska jag öppna den eller den här? Du ska bli dödad eller ska jag bara bli arg? Och öppna den här då är det som vanligt. Jag är aldrig arg på dig. Paus på den... 22%. Det är dåligt. Den var 40. Var det 40? 40 eller? 40% gin. 40% gin eller? Jävla gutter där. Ska vi ta lite sån lakrishallon? Kväll ska vi skåla, sjunga som kan råla. Får jag se hur det är kvar? Va? Alltså vi drack mycket, mycket sån här. Shake the ass bitch, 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 bitch. Du har ju ingen plan. Jo. Du har ju ingen koll eller någon. Du har så dålig koll. Ska du hade en uppgift på den här grejen. Ska du dricka så här liten jävla? Det är för fan till myrorna. Det var en. Du dricker mig för fan i flaskan, Jonny. Häll upp dig då. Det där är Jontes gamla glas. Nej, inte så där mycket. Det var din. Är du dum eller? Kan du inte öppna en sida? Nej. Jo. Du får dricka den här. Jag har tår härifrån. Och hela vägen ner så här så bara svirar när jag dricker. Mm, gud vad synd om dig. Ah. Tyck då. Hoppsan. Men jag har inte löst. Jag ska dricka men bli skitfull på scenen. Men det är inget konstigt med det här. För jag är van att vara full på scenen. Förberedelser då? Nu ska jag ha jättedålig kontrikt. Ja, det har vi. Men det kommer bli det här är inte så jättebra väl planerat. Men det brukar ju inte... Men här har vi öden. Här har vi öden, en platta. Nu behöver vi en flaska Fireball. Men ställ den all där då. Och vi har den här. Ja. Och så behöver vi en platta Fire... Eller vi behöver en Fireball. Där, jättebra. Två till skedar. Yes. Sen är det challenge. Ja, sen behöver vi en Fireball. Jag tror jag ska ändra. Jag ska ändra.